Malin, man knulla. Sik på gula. Sik! Oj, gula! Vänta! Kolla! Putte, tänk på blomman istället. Putte! Jävla gick stolen sönder. Knullar man det? Putte, tänk på blomman. Somnar ju. Helt hela dagen. Hon var ju så jävla tråkig. Jag somnar. Vad för särjävel. Jag lovar dig. Gulaker! Gulaker! Gille! Du är här i stor dator. Va? Tänk på blomman. Hör du? Datastorn gick sönder. Kolla! Kolla! Gille! Leffe, kom in här! Kom nu då! Hej Leffe! Kom här då! Leffe! Leffe, kolla kicken! Jag ska lägga ut på YouTube. Vilken liten rackare till räkor du har. Du, är mindre än liten, det skiter jag i. Var är elefanten då? Eller liten och slapp, en stor och slapp. Liten och rapp, menar du väl? Nej, fan, jag är det. Det är skönt när jag knullar i alla fall. Men det blir mest runka för mig. Men det är skönt det, ja. Knulla i alla fall. Det är man expert på. Runka i alla fall. Och till det då, i alla fall. Ja, men... Högerhanden, han kan det där! Åh, gud, åh! Kjelle! Runkar inte där då! Kjelle! Får inte plats på kamera. Vad säger du? Han är för liten! Åh, Kjelle! Mats har somnat för att det är brunåke. Jag heter hellre liten och rapp. En stor och slapp. Ja, men kom och känn på han då! Vad säger på den jävla makaronskruven nu då? Åh, vad ska Kjelle tjej säga då? Det ser ut med små pojkar! Ja, men stäng inte! Kjelle tjej! Hej! Kjelle ska ju suga muskler! Kjelle tjej! Hej!